Idag kväll i Gyllengrans växtstege så har plats nummer 3, Eirikur, Jarl Eirikur, utmanat sin lömske bror. Vi kom för den plats först, plats 1. De har valt katten fast i långsvärd. Är båda kämparna redo? Ja. Eller är motståndare? Låt ge mig några sekunder att springa lite bakåt. På mitt kommando, lägga! Andra bouten inte gav någon tillfredsställande resultat. Andra bouten är båda kämparna redo. Ja. Och mitt kommando, lägga! Yeah.